Jaha, oh, det var allt det. Lärade. Ett, två, tre. Inte bli arg nu. Inte bli arg, lilla Hedvig. Fyra, fem, sex. Alltså, det gäller att inse det lustiga i den här situationen. Sex, sju, åtta. Alltså, man måste kunna skratta åt sina misstag. Man måste ha humor. Åtta, nio, tio, elva, tolv. Det var det som 578 960 och 10 800 000. Ska vi ta det lugnt, lilla Hedvig? Alldeles lugnt bara. Kära små flingor, var detta alldeles nödvändigt? Och lilla rara mjölken, var det alldeles nödvändigt? Det här...